Roland Nilsson undrade alltså om vi ska vara med i EU eller inte. Lars Ohly, Jan Björklund, vad säger ni? Ja eller nej till EU? Nej, jag tycker inte att vi ska vara med då, därför att det här medlemskapet har blivit värre än vi trodde när folkomröstningen ägde rum. Och EU har alldeles för mycket makt idag och det är en odemokratisk sammanslutning i stor utveckling. Jag tycker att vi ska vara med och skälet för det är naturligtvis att vi har nu väldigt stora utmaningar som vi måste lösa gemensamt. Växthuseffekten, den internationella brottsligheten, finanskrisen och jobben. Och ingen av de frågor är sådana som varje land kan lösa var och en för sig. Utan vi måste samarbeta med. Nu är vi 27 länder i Europa som samarbetar i EU och ännu fler 8-9 på väg in. Och det är en organisation som funkar och är byggd för samarbete och då ska vi använda den för att lösa de gemensamma problemen. Funkar inte EU? Alla de här tre frågorna är sådana där vi behöver ett samarbete utöver EU. För Europa är större än EU och världen är större än Europa. Och därför behövs det ett samarbete för att lösa klimatkrisen som är global. För att lösa finanskris och internationell brottslighet som går långt utöver Europas gränser. Och därför så är inte EU den organisation som ens kan ordna det. Utan vi behöver ett samarbete mellanstatligt mellan stater i hela världen. Och vi behöver framförallt demokratisera det här. Sen Sverige gick med 1995 så har mängder av beslut flyttat över till EU-nivå. I ministerråd, kommission, EU-domstol och parlament. Men inte ett enda beslut har flyttats tillbaka som vi har fått nationellt beslutande rätt över som en gång har förts över. Och det tycker jag är fel väg. Vi behöver föra tillbaka beslut som vi kan avgöra i svenska val. Det finns enstaka frågor som jag också tycker ska föras tillbaka, men däremot huvudinriktningen måste vara att de stora internationella problemen ska vi lösa gemensamt. Det är att varje land ska sköta sig själv mer och kunna köra ett eget race. Så kan man naturligtvis tycka, men problemet är att det är det absolut bästa sättet för att inte lösa de stora globala problemen. Jag vill också att vi ska ha ännu mer globalt samarbete, men där är ju EU en aktör. Ta till exempel nu klimatförhandlingarna inför den stora globala klimatöverenskommelsen. Det är ju tack vare att nu att EU håller ihop och att vi har lyckats enas om en linje som är ännu mer ambitiös än andra delar av världen förespråkar, som vi gör att vi kan nu skjuta på både USA och Kina kanske. Hade varje land i Europa kört ett eget race var för sig så hade det inte lyckats. Det finns en ambition inom EU att man ska bli en sorts Europas förenta stater, en federal stat där medlemsstaterna reduceras till någon sorts delstater. Och det är ju ni, tror jag, på väg mot. Era förslag om ett europeiskt FBI, era förslag på mer maktöverföring till EU-nivå. Och jag menar, då försvinner demokratin. Det blir svårare att kontrollera de som fattar beslut, det blir svårare att avsätta dem när de fattar fel beslut. Och därigenom så minskar demokratins omfattning. Och jag tror att vanliga väljare här hemma känner att man inte kan kontrollera beslut som fattas av ministerråd och kommission. Det är något konstigt med er inställning i Vänsterpartiet. För ni tycker att EU är odemokratiskt. Sen brukar ni istället framhålla FN då därför att det är globalt. Problemet med, om man jämför de organisationerna, är ju att i EU så har vi ett direktvalt parlament. Det är ju därför vi har den här debatten just nu och de här frågorna diskuteras i Sverige. Därför att på söndag så ska svenskarna och 26 andra befolkningar i Europa välja representanter som sen ska samlas i parlament och fatta beslut. Till FN väljer vi inget parlament överhuvudtaget. Och om man tycker att Bryssel ligger långt bort så ligger New York ännu längre bort. Så att det är ju det här att vi samarbetar i Europa. En del frågor löser vi i Europa och i andra sammanhang så är ju EU ett forum för oss att enas om en linje som vi driver i det globala samarbetet. Lars Ohly, något konkret som du tycker att EU är så dåligt på så att vi måste gå och berätta? Ja, EU-medlemskapet har blivit värre än vi trodde. Till exempel genom att EUs domstol nu har lagt i svenska kollektivavtal och konflikträtt. Det trodde vi inte. En moderat minister på början av 90-talet, Ulf Dinkelspiel, åkte ju ner och fick någon sorts undantag skrivet på papper att svenska kollektivavtal skulle gälla i Sverige. Men det gör de inte längre ograverat, därför att konflikträtten är ifrågasatt. Och domstolen står över svensk lag, den står över till och med svensk grundlag. Och det är ett typexempel på att EU lägger sig i och försämrar villkor på svensk arbetsmarknad som de inte har med att göra. Alltså det är ju, om 27 länder ska lyckas enas, ännu mer om 200 länder i FN ska enas. Så ska man åstadkomma något så måste man ha beslutsregler där man kan rösta om saker. Och det är klart, då kan det vara så att ett enstaka land inte alltid får som de vill. Och det är Lars Ohly menar med överstatlighet, att makten flyttar. Att plötsligt så kanske man måste rätta sig efter något som man inte riktigt vill. Så är det ju i alla samarbeten. Man måste ge och ta och lyssna naturligtvis. Och vill man absolut aldrig råka ut för det, då ska man ju aldrig samarbeta med någon annan naturligtvis. Men ska världen fungera, ska Europa fungera, så måste vi faktiskt samarbeta mer. Ta jordbrukspolitiken. Där det är 27 länder i EU, men några stycken länder vill inte ändra jordbrukspolitiken. Det är de som får de stora bidragen, Frankrike till exempel. Men det är klart, ska varje land ha veto mot beslut så går det inte att ändra något. Utan jag vill att vi ska ha det här Lissabonfördraget. Det gör visserligen att mer makt flyttar till EU, men det gör också att vi kan använda EU att förbättra saker i Europa.